Tjena och välkomna till en ny video. Det var så bra respons på förra veckans video, så jag tänkte faktiskt ut och köra idag igen. Idag blir det bara en kamera. Och sen så blir det ganska så här liksom råfilmat. Så kanske lägger till någon musik och sen får ni typ bara se när jag kör runt. Jag lär vara väldigt ringrostig, för jag har inte kört nästan på hela 2018. Men nu är det 2019, så nytt år, nya möjligheter. Och om den här videon når 250 likes så kommer jag göra en liknande video. Så om ni gillar det här formatet, kommentera det och glöm inte att tumma upp klippet. Vi har även blivit några nya prenumeranter, så ni som är nya här, välkomna. Och om ni tittar på mig för första gången, kan ni trycka på prenumerera så blir jag glad. Men nu tänkte jag inte snacka så mycket mer, utan jag sätter på mig lite skydd och hjälm och så vidare. Startar igång hojen och sen så ska jag ut i det fina soliga vädret och köra lite. Och akta sig för alla isfläckar. Det var ganska halt märkte när jag körde bil. Det gäller att passa sig idag med, precis som i förra videon. Isfläckar är läskiga, men har man bara koll så ska det nog gå bra. Så det ska bli roligt att köra lite riktigt, eller lite mer ordentligt än vad jag gjorde i förra videon. Så nu kör vi! Ja, det där var ju lite ringrostigt kan man säga. Men jag är ju inte
Ja, det känns som att börja om från början typ. Ingenting satt tycker jag. Jag kände att jag inte hade någon kontroll, så jag blev lite klen i fingrarna, så kopplingskontrollen var helt, ja, sådär. Men man måste, har man inte kört på länge så måste man börja någonstans. Jag hoppas att ni gillar videon. Vi får se när nästa video kommer, men tills dess får ni ha det!